Antika Grekland, 2000 år före Kristus till cirka 400 före Kristus. I Medelhavet finns en ö som heter Kreta. På Kreta fanns det en kung som hette kung Minos och hans drottning och deras dotter. Drottningen blev dessvärre, får man nog lov att säga, förälskad i en tjur. Så pass förälskad så att hon hade en affär med denna tjur och födde lite senare en väldigt speciell varelse som var till hälften tjur och till hälften människa. Och det är den som vi ser på bilden. Den här tjuren spärrades in i en labyrint. Och varje år så skulle den här tjuren ha offer, människooffer. 7 flickor och 7 pojkar. Och kung Minos på Kreta, han såg till att de här människooffren skickades ifrån Aten. Och här har vi en karta över det Egeiska havet. Och då ser vi långt ner i mitten så har vi ön Kreta där den här myten, då, den här påhittade berättelsen, har sin bas. Där är lite rosa på kartan, där har vi Aten. Kungen i Aten skickar då alltså de här 14 stycken ungdomarna varje år till det här offret. På den här bilden så ser vi till vänster en ung man, stor och stark, som samtalar med en man som skulle kunna vara hans pappa. Och den här unge mannen säger att jag kan fixa den här förbannelsen för oss. Och han sa att jag sticker iväg till Kreta och dödar Minotaurus och bryter förbannelsen så vi inte kan behöva skicka människor för det här varje år. När Theseus kom till Kreta, så kan vi titta på bilden högst upp till höger, så mötte han kung Minos dotter och han blev genast hejdlöst förälskad och det blev hon också. Och eftersom hon blev så otroligt förälskad i den här unga prinsen ifrån Aten så tänkte hon att nej, men alltså jag vill inte att han ska dö. Så hon gav honom ett svärd så att han skulle kunna hugga ihjäl Minotaurusen när han väl gick in i labyrinten som vi ser längst ner i bilden till höger. Och för att han skulle hitta ut ur labyrinten så gav hon honom ett garnnystan så han skulle kunna liksom rulla ut garnet efter sig. Fastbundet då i början av entrén till labyrinten. Så när han då går in i labyrinten så har han svärdet i ena handen och så garnnystanet i den andra. Och går in där och dräper Minotaurusen. Och befriar då alla sina vänner ifrån det här människooffret så att de inte behöver dö. Och inga ungdomar efter honom heller. Han blir jätteglad och alla hans kompisar blir jätteglada och de blir så glada så de dricker alldeles för mycket vuxensaft och blir lite trötta och vet inte riktigt vad de gör. Och sticker iväg ut med båten för att åka hem. Problemet var bara att när de åker iväg med båten hem så byter de inte segel på båten. Den unga prinsen från Aten hade nämligen lovat att byta ifrån svarta segel till vita segel. Ifall det var så att de hade lyckats med uppdraget att döda Minotaurus. Så när de kommer tillbaka mot Aten så har båten fortfarande svarta segel. Och prinsens pappa, Egeus, han står på klipporna mot havet där och tittar efter sin son. Och när han ser att skeppet kommer tillbaka med svarta segel så förstår han att uppdraget har misslyckats och hans älskade son är död. Och därför kastar han sig själv i havet. Och dör. Och sen så var ju inte hans son död i varje fall. Men det var ju så dags då. Och för att ära då den här pappan, kungen som dog, så heter då havet idag det Egeiska havet. Den här historien om Minotaurus ser vi som en myt, alltså en påhittad berättelse. Det finns säkert flera sätt att se på berättelsen för, men det finns inga historiska belägg för att den skulle vara sann. Däremot så har vi en berättartradition och liksom att det här skulle ha, att det här var en berättelse som man återberättade. Det var den tidens underhållning. Vi har också hittat bevis så att säga på att det har funnits någon form av tjurkult på Kreta. Men vi ser ändå berättelsen som påhittad och som en saga. Så.